Hej! Välkommen till kursen, verkligen. Peter heter jag och det är jag som ska lotsa dig steg för steg genom en spännande värld av artificiell intelligens, många gånger förkortat till AI. Jag har jobbat flera år med det som numera då kallas för Microsoft 365. Och En grej som jag tycker är speciellt kul det är när uppdateringar av funktionalitet läggs in i programmen som underlättar användningen. Speciellt spännande är det just nu när AI alltmer integreras i programvarorna på ett tydligt sätt. Ja, nu är jag ingen programmerare och den här kursen handlar varken om kod eller vad som tekniskt händer bakom kulisserna. Jag kommer faktiskt att försöka undvika teknisk jargong så långt som möjligt. Min förhoppning är att du får grundläggande förståelse för hur du kan använda Copilot i Microsoft Teams på ett praktiskt sätt. Men eh, vad är då Copilot? Ja, låt oss säga att Copilot i Teams, det är som att ha en smart assistent som hjälper dig med dina uppgifter på datorn. Tänk att du har en digital medhjälpare som alltid är redo att ge dig förslag hjälper dig att hitta rätt funktioner och till och med skriver text åt dig. Om du till exempel har haft ett möte i Teams så kan Copilot sammanfatta vad som har sagts. Du kan även få AI-hjälp under pågående möte. Copilot håller också reda på grejer som sker i din organisation. Det är som att ha en kunnig kollega som alltid står redo att assistera dig med vad du än behöver. Du kan kalla det för din dagliga AI-assistent. Och allt det här, det lär du dig i kursen. Copilot integreras också i dina andra programvaror såsom Word, Outlook, Powerpoint på ett smart sätt. I den här kursen utgår jag framför allt ifrån webbversionen av Teams, men principen är densamma om du jobbar i skrivbordsversionen. Copilot kan också användas i mobilen och i ett senare avsnitt kommer jag att visa exempel på det. Du, kort bara. När den här kursen spelas in så finns inte Copilot integrerat och lättåtkomligt inne i, i alla Microsoft 365 programvaror per automatik. Du behöver köpa till Copilot för att kunna ta del av det på ett naturligt sätt i de vanligaste applikationerna. Men mer om det i nästa avsnitt.